Ja, jag har suttit tillsammans med Öje Brandelius och talat om Parkinson som han fick när han var 44 år och vad han har gjort av det här beskedet och den här sjukdomen. Bland annat kommer det att bli en föreställning på Dramaten nu på torsdag, en del i turnén. Men jag har också bjudit in Per Svenningsson, välkommen hit. Ja, tack så mycket. Som är professor och specialistläkare just när det gäller Parkinson. Och ja. Öjes, ja. Som har haft turen, får man säga, för det sa du själv att du har en läkare som följer dig. Mm. Och du har turen att ha en patient, du har flera säkert, men du har i alla fall ja, Öjes som patient. Hedrande. Mm. Ja, vad kan man säga att få det här beskedet när man är drygt 40? Ja, det är tufft. Det är det. Och de flesta som får Parkinsons sjukdom är något äldre än vad jag är, 55-60. Men å andra sidan, när man jobbar som jag gör då på Karolinska, så blir det som så att det är relativt många lite yngre patienter som kommer till oss också. Det finns till och med en speciell förening i Stockholm för lite yngre personer med Parkinson som då är arbetsföra och har familj och sådant. Mm. Vad beror det på? Det är ingen som riktigt vet. Det finns, vi har... Det sker en utveckling, skulle jag vilja säga, vad det gäller förståelsen. Och man vet att det finns vissa genetiska riskfaktorer. Och där har vi nu faktiskt uppmärksammat och kan också erbjuda någonting till de patienter som har just den genetiska varianten. För att vi gör en speciell läkemedelsstudie där vi provat ett nytt läkemedel just till de personer som har den här genetiska varianser. Vi kallar det precisionsmedicin. Mm. Så att, man ska pricka helt rätt. Ja, för då har man då, och det är ungefär 5% som har den här varianten utav Parkinson då. Men annars så i de flesta fall så vet jag. Jag kan säga det att det är ofta, jag tycker ofta det är väldigt synd om de patienterna som får Parkinson. För det är oftast renlevnadsmänniskor som har varit väldigt ordningsamma och så. Mm. Mm. Stämmer det in på dig? Nej, det gör inte. Jag röker inte och jag dricker inte kaffe, men annars gör jag en massa drömmar. Nej, det stämmer inte med mig. Vad menar du med det? För man ska egentligen dricka kaffe och... Kaffe är väldigt, det är väldigt skyddande då, mot Parkinson. Vi har sett det stora epidemiologiska studier och det är hårda data. Mm. Så jag brukar... Så jag propagerar faktiskt lite för det. Och sen när man väl har fått Parkinson så är det vissa personer som känner sig, jag menar, man blir för långsam men också lite trött, orkeslös och lite initiativfattig och så. Då brukar jag också propagera för att kaffe och koffein är bra. Mm. Men du, alltså botemedel finns inte i bemärkelsen att man kan bli helt av med sjukdomen. Nej. Men kan man få den att bromsa upp? Tyvärr så... skulle jag önska, skulle kunna säga så, men vi har ingen riktigt bra bromsmedicin. Vi har nu en rad studier på gång och det finns lovande med lite olika ingångar. Man har antiinflammatoriska läkemedel. Vi gör en studie där man ger en faktor faktiskt rakt in i hjärnan som då ska skydda de här dopaminerga neuronerna som är de som framförallt drabbas vid Parkinsons sjukdom. Man sätter in en liten grunka ja, där vi, igen. Ja, vi gör till och med så då. Så pass... invasivt om vi så vill. Och sen som jag sa, den här studien för den här populationen som har den här speciella genetiska förändringen, det är också en bromsmedicin som vi försöker utveckla. Så men, det är mycket initiativ tycker men jag. Men när jag minns, du har ju sett det flera gånger när intervjun med Susie Tapper, så hade ju hon en pump med sig. Just det. Ja, och vad var det för någonting då? Då är det som så, vi har en rad, det måste jag lyfta fram, vi har nästan 20 olika läkemedel som vi kan... använda oss utav, men vad de gör det är att de ersätter det här dopaminet som då man har lägre utav när man har Parkinson på olika sätt. Och vad pumpen gör, nu har vi bild på det här också, jag kan kommentera lite mer där. Men pumpen är i själva verket samma läkemedel fast det kommer kontinuerligt då, så man får liksom en jämn tillförsel. Mm, för det är problemet när man ska medicinera. För vad som händer med när man tar de vanliga Parkinson-läkemedlen det är att effekten av varje tablett blir kortare och kortare. Så i slutändan måste man ta tablett kanske varannan timme och man får en hel del problem med mag-tarmkanalen. Mm. Men upptag med pumpen, och pumpen blir det mycket mer kontinuerligt. Mm. Men är det här en cocktail vi ser här som man stoppar in då i? Ja, lite så faktiskt. Mm. Fast vi försöker och vi börjar ofta då med... och det här är då en rad olika läkemedel som stimulerar dopaminet på olika sätt då. Så man försöker, det är ungefär som en diabetiker som saknar insulin va? En Parkinson-patient saknar dopamin och vi försöker då på olika sätt stimulera dopaminsystemet och man kombinerar olika läkemedel. Och där tycker jag nog
man som läkare och när man följer Parkinson patienter, så man blir väldigt ödmjuk, för att varje patient är väldigt olika. Mm. Det är en väldigt individuell och personlig sjukdom. Men just att hitta de här rätta kombinationerna är också väldigt utmanande, stimulerande och kan göra stor skillnad för patienten. Vad får du för medicin? Faktum är att jag inte har börjat medicinera. Mm. Eftersom det varken botar eller bromsar, utan bara tar bort symptom. Och så länge jag har symptom som inte påverkar min vardag i jättestor utsträckning, mm, så har jag valt att inte medicinera. Mm. Mm. Och det gör ingen skillnad egentligen? Nej. Det är inte så att man... För då verkar det som att dopaminet håller sig lite mer aktivt, eller vad ska man säga? Någonting som vi vet när vi pratar om bromsande effekter, det är att träning faktiskt kan eventuellt ha lite bromsande effekter. Det kommer mer och hårda data på det, och då brukar jag alltid propagera för det när jag föreläser. Mm. Men då är det alltid någon som räcker upp handen i publiken, och det är alldeles rätt att säga att de upplever också väldigt, nästan en flow utav körsång, utav musicerande och så. Så jag tror att den här aktiva livsstilen som Uje har, tror jag är väldigt gynnsam när man har Parkinson. Det kanske är svårt för dig att avgöra, för du har alltid hållit på med det här. Så att det... Ja, precis. Men samtidigt så håller jag med Per. Jag mår väldigt bra av att musicera. Det har jag alltid mått, även nu så att säga. Mm. Jag tycker det är svårt att säga också när man känner sig bra och när man glömmer bort att man är sjuk. Det är förmodligen bra. Ja, det är förmodligen bra. Det är det som är bra kanske. Ja. Men, för det är väldigt olika symptom också, var det, som du sa. Att det... Jo, det är säkert ett syndrom. Med massa olika biologiska ingångar. Det är det. Och det där måste vi liksom lära oss mer om. Vad ser du som hoppfullt inför framtiden? För det är ju så tvärvetenskapligt att om man hittar någonting i hjärnan som är bra för en sjukdom, så kan ju det spilla över på andra. Jo, så är det. Och vi kallar det neurodegenerativa sjukdomar där. Parkinson tillhör dem. Och det är precis som du säger, att det finns mycket släktskap mellan de sjukdomarna. Så gör man ett genombrott på ett område, så tror vi att det kommer kunna ha en snabb effekt på Parkinson. Problemet med utveckling av bromsmedicin vid Parkinson, det är att det är så långa förlopp. Man måste ha tålamod. För att se då att man har bromsat sjukdomen, då kanske man måste följa personerna med Parkinson i upp till 2 år. För att verkligen kunna se att man har en signifikant effekt. Och i dagens samhälle med kvartalsrapporter ska gå undan och framförallt bland läkemedelsbolagen och så. Då är det pengarna som det handlar. Ja, eller framförallt så har man pengarna lite, och man har inte det tålamodet. Men det är en rad studier, och när vi själva gör studier så försöker vi ha tålamod. Så förhoppningsvis så kommer det. Och det som du säger, då kan det bli en catch-up-effekt. Vi har sett det lite vid MS. Mm. Där man först fick en bromsmedicin, och nu har man ett 10-tal. Mm. Vad tänker du då när du ser framåt med just den typen av bromsmediciner? Jag liksom alla andra Parkinson-patienter sätter mitt hopp till forskningen, såklart. Mm. Så är det ju. För det är de facto så att det är en väldigt medicinberoende sjukdom. Alltså, en rätt medicin kan göra skillnaden för dig om du är gravt handikappad eller om du kan leva ett fullt normalt liv. Det kan så att säga rätt tablett göra för dig. Så därför är forskningen jätteviktig. Och jag är till exempel ambassadör för Parkinsonfonden som samlar in pengar till Parkinsonforskning. Och tycker att liksom, det är en väldigt forskningsberoende sjukdom, om man säger så. Ja, och jag kan tänka mig att det betyder oerhört mycket att ha en person som Uje som också blir ett ansikte där man ser att livet fortsätter och till och med ha kvaliteter som man kanske ibland glömmer bort. Jag måste ändå lyfta fram det, att det är många personer med Parkinson som är högpresterande och begåvade. Det är det. Och många som faktiskt... Jag ska säga så här, om jag ska vara helt korrekt, att en stor grupp är det, och de kan fortsätta ha höga uppdrag i olika sammanhang. Men sen finns det också de, och det vill jag säga, som blir väldigt drabbade och kan bli det ganska fort. Tack för att ni båda kom hit och pratade om det här, och lycka till med insamlingar och som ambassadör. Och på Dramaten på torsdag. Tack. Hoppas det blir extra föreställning så jag kan hinna dit också.